Men ska vi då käka lunch eller? Ja, alltså jag tänkte kolla med Serin om hon ville käka med oss. Ursäkta. Men alltså, jag tycker fan synd om henne. Alltså ni är ju verkligen helt själv. Men det är väl inte vårt problem. Men alltså driver du? Men det är inte så stor grej. Men alltså du kanske inte ska slänga folk så om du är skitdålig på det. Varför frågar du inte bara om vi skulle ses? Bara vi två eller? Det kommer nya avsnitt av Jobbigt varje måndag, tisdag och onsdag här på SVT Barn.